Hej och välkommen till en ny video av Spela med mig. Ni kommer kanske ihåg det här Hello Kitty sandleksakssätt. Och det har jag nu här i min magiska sanden. Kinetic sand. En inomhus sandkista med helt underbar sand som inte gör en smutsig. Och så ska jag nu testa alla former. Så, jag ska ta isär alla saker här. Ja, först kom Hello Kitty huvudet här. Och då fyller jag på den med sand på en gång. Och ska se hur den ser ut sen. Så fyller upp den helt och hållet med den här sanden. Så. Oh ja, där ser man huvudet redan. Jag ska gå lite närmare med kameran. Det här har funkat jättebra. Men nu kommer jag precis på det att det är bäst, eftersom jag vill använda hela sättet med händerna och fötterna också. Så ska jag ta bort huvudet nu. Och lägga den åt andra håll faktiskt. Så. Nu ramlar sanden ur formen. Så att vi kan se hela Hello Kitty med fötter och händer på en gång. Då. Så. Oj, nu har det inte fungerat så bra. Jag har inte stoppat in sanden ordentligt igen. Nu plattar till sanden lite och där kommer Hello Kitty i huvudet. Ja, nu gick det jättebra igen. Så, näst kommer en av händerna. Så där stoppar jag in all sand nu. Om man gör det i sandkisten eller vid stranden så är det ju bäst att man har blöt sand, fuktig sand. Den här konstgjorda sanden, den är ju redan gjord för att kunna formas. Men vid stranden är det såklart bäst om man har riktigt fin och våt sand. Då ser händerna lite annorlunda ut efteråt också. Jag stoppar in det hela här lite. Så, då har vi första handen här. Oops. Ett finger har ramlat ur. Jag får göra om fingret. Och visa hur handen det har tyvärr inte funkat så himla bra. Två fingrar sitter fast i formen. Jag formar dem nu för hand helt enkelt. Så, nu är det andra handens tur. Ska se om det funkar lika bra.
Så, nu får vi se om det här fungerar lite bättre. Ja, så. Det här blir jättebra. Mm. Där är handen. Det är ansiktet. Och här den lite misslyckade handen. Ja, vad saknas nu? Det saknas fötterna. Ja, då måste jag ta loss från hinken nu. Så, båda fötterna. Nu börjar vi med för första. Så, då sätter jag den här foten hit. Åh, den fungerar jättebra med faktiskt. Nu fattas nu bara den sista foten. Jag har nästan ingen sand kvar nu. Så här lite. Så här kommer nästa foten hit då. Och även den blev jättebra. Nu visar jag hela. Hello Kitty med jättestora fötter och händer. Det ser nästan ut som om hon hade grävt ner i sanden och det är bara tyktet händerna och fötterna som visar sig syns. Nu ska vi se, har vi den här skyffeln. Ja. Och den kan man skuffla med ganska bra. Den fungerar helt okej. Den här var räfsan här. Ja, den går inte så bra att använda, men jag tror att det är för att det inte är vanligt sant. Jag har helt enkelt någon mönster här. Den här sanden för inomhus, den går inte att räfsa så bra. Så det som följer med är en kanna här. Den kan jag inte testa nu för den här sanden får inte vara i kontakt med vatten tror jag. Och likadant är det den här silen. Som man verkligen behöver när man har riktigt fin sand. Och den som jag har, den är som är, om den var fuktig. Och den sen är bara för torr sand. Så jag kan inte testa den heller, tycker jag. Allt som jag kunde testa har jag testat nu. Det enda som saknas nu är väninnan till Hello Kitty som jag kan testa. Hon ska testa med den här mörka sanden. Jag har två olika färger här i min sandkista. Så nu är jag nyfiken, vad ska jag sätta henne då? Plats kvar.
Och det saknas en. Ramla ut första örat redan här. Nej, hon får hamna här nära nu. Så. Ja. Ja, riktigt söt. Ja, nu kan jag bara inte se hennes ansikt. Ögon saknas tyvärr. Men de kan man göra själv helt enkelt så. Ja. Det här var mina försök med den här sandsättet av Hello Kitty. Jag tycker verkligen att det lämpar sig för barn. Man kan göra underbara saker och det ser riktigt coolt ut egentligen. Alltid hur hon sitter här fast i sanden. Det är riktigt roligt. Den som vill ge mig en tumme upp. Jag blir väldigt glad över det. Skriv någonting i kommentarerna. Titta in i våra andra videor. Kanske är ni nyfikna nu på den här magiska sanden. Och annars får ni jättegärna prenumerera våran kanal. Och så ses vi helt enkelt nästa gång igen. Tack och hejdå.